Hej! Du har väl inte missat Mediapolens tjänst Fönstret mot omvärlden? Du når den på samma sätt som våra övriga digitala tjänster, nämligen genom att logga in på lärportalen. Klicka på ikonen här nere eller välj Fönstret mot omvärlden i Gå till-menyn. Fönstret mot omvärlden är lite lik pedagogiskt fönster med teman som innehåller länkar, artiklar, filmer och ljud. Men omvärldsteman är inte så omfattande, men lite mer dagsfärska. På första sidan kan du välja på en tidslinjevy eller få en översikt av alla teman. I tidslinjen kan du bläddra bland teman och klicka på något som verkar intressant. Själva temasidan innehåller allt material indelat i olika kategorifält. Och när du klickar på en länk så öppnas länkmålet i en ny flik. De flesta filmklipp är inbäddade och kan därför ses direkt på sidan. Längst upp står det vem som sammanställt temat och klickar du på redaktören så kan du skriva ett e-postmeddelande med synpunkter eller frågor om du önskar. För att återgå till första sidan så klickar jag på rubriken. Och nu väljer jag att visa alla teman. Och för att komma till ett nytt tema klickar du bara på önskad temabild eller på önskad temarubrik. Nya teman tillkommer ungefär varje eller varannan vecka. Hoppas att du får nytta av tjänsten. We'll be right back.